Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag har jag tänkt att göra en tutorial på den här bronsiga, lätta, smokiga vardagslooken. Den är aslätt att göra och det är typ en av mina snabbaste tutorial ever. Jag kommer börja med att gå in med min vanliga dagkräm. Det är ju Lancôme's Visionaire Advanced Multi Correcting Cream. Och det är som en gelékräm, den är asbra under foundation. Och så går jag även in med min vanliga ögonkräm. Den är från Dollface. Och det här är mer som en serumvariant. Jag nämner den i mina februari favoriter. Jag länkar det här klippet här uppe någonstans. Den här primer också asbra innan foundation. Sen tänker jag gå in med Hourglass. Vad heter den här då? Vanish Stick Foundation i färgen Porcelain. Och jag drar bara lite streck i ansiktet. Jag kommer gå in med en till foundation sen. Och det här är typ en av mina favoritsätt att applicera foundation för tillfället. Jag kommer också ta YSL's Touche Clat Foundation i färgen 010. Och sen bara gå in med en fuktig beautyblender, eller Morphe svamp är väl det här. Och blanda de här tillsammans. Och alltså foundationen blir så jäkla nice när man kör så här. Det blir verkligen full coverage. Så är du inte ute efter den looken så är väl kanske inte det här att föredra. Men en vanlig stick foundation blir ofta ganska vaxig. Och jag tycker att när man blandar i lite av den vanliga foundationen så blir det mycket bättre. Jag kommer contoura med Kat Von D's Shade & Light Contour Kit. Och jag kommer gå in med den här lite ljusare gråa färgen och lägga under kindbenen, längs sidorna på ansiktet och under hakan. Bara för att få illusionen av ett smalare ansikte. Sen tänker jag blanda den ljusare gråa färgen och mittenfärgen och lägga som en bronsare. Jag tycker att den här färgen blir asnice när man är väldigt jäkla amazingly ljus, som jag är just nu. Jag är pissblek, jag har absolut ingen brunt av sol. Min hud har typ aldrig sett solen. Så att, ja. Det blir en asnice färg i alla fall. Lägger den på kinderna, upp i pannan, på hakan. Sen kommer jag gå in med till världens finaste highlighter. Och det här är en highlighter från Pixie by Petra. Och färgen heter Delicate Dew. Och eftersom jag är ganska ljus så kommer jag gå in med den här mer rosa färgade färgen. Och alltså, den här, jag skojar inte, den blir helt jäkla insane. Den blir väldigt metallisk, det är absolut inget skimmer eller glitter i den. Den blir så jäkla fin och den sitter superbra längst hela dagen. När det kommer till rouge så går jag in med MAC's matta rouge som är i färgen Melba. Och det här är typ ett asgammalt rouge, jag älskar den här färgen. Den blir sjukt fräsch på kinderna och anledningen till att jag går in med den här efter är för att den här highlighten är ganska stark, vilket man ser liksom direkt i förpackningen. Så att det här gör att kanterna tonas samman lite bättre. Så kommer jag på att gå in med lite MAC Fix Plus och sätta hela basen som vanligt. Kör lite fan. Och så fixar jag i ordning ögonbrynen med Anastasias Browies i färgen Taupe. Och jag har liksom, jag fyller inte i dem jättemycket. Jag försöker jämna ut dem eftersom mitt vänstra ögonbryn är så jäkla snett. Och sen går jag även in med Isadoras brow gel i färgen light brown som jag brukar göra bara för att borsta igenom lite grann. Sen kommer jag även ta L'Oreal's, vad heter det, lip paint lipstick, alltså det är ett matt typ liquid lipstick i färgen 211 Babe In. Jag tycker att den här färgen är asfin, den blir väldigt nudig. Men lite för persiga för det jag var ute efter idag. Så jag kommer ta ett läppstift från Urban Decay i färgen Morning After. Och det här är ett lite glossigare läppstift. Och bara lägga över det andra. Sen kommer jag gå in med min Marc Jacobs palett. Det här är en lite mer persik och brun färg. Och jag kommer använda en väldigt, väldigt fluffig pensel ifrån NYX. Och lägga den enbart i glodlinjen. Och det här är bara för att lägga ner en typ transition shade. Innan jag lägger den här bronsiga skuggan. För den kommer vara ganska metallisk. Så jag tar lite MAC Fix Plus. Och den här färgen kommer från Anastasias palett. Och det här var faktiskt en av de färgerna som jag inte hann använda. När jag gjorde min Anastasia tutorial. Med just Prism paletten. Jag kan länka den här uppe. Och färgen som jag använder heter Sphinx. Det är en lite varmare, kopprig, metallisk färg. Och eftersom den här penseln jag använder från MAC, den 242, är lite plattare och ändå lite rundade uppe, så använder jag nästan till att göra en cut crease. Jag kommer gå in och blanda ut kanterna bara för att få det lite mer seamless och lite mer smoky. För jag vill inte ha den här skarpa kanten. Sen kommer jag gå in med en kajal från Isadora, där är deras Perfect Contour Kajal i färgen Black and Brown. Jag har visat den typ av en tutorial, sorry. Jag kommer ta färgen Parallel från Prism paletten och bara tona ut den här kajalen. För att det ska bli lite mer
sammansytt mellan överfransraden och nederfransraden. Man kan gå in med färgen Sphinx om man vill också, men jag vill inte ha glitter över hela ögat. Sen kommer jag att gå in och böja mina fransar, och jag gillar att göra många små pump för att de, typ, böjen ska stanna kvar. Jag tycker inte att jag gör det annars. Sen kommer jag att gå in med L'Oreal's primer, och det är den här Lash Paradise primer som jag visat er tidigare. Den är riktigt bra faktiskt. Jag kommer använda mig av Max Giga Black Lash Play. Jag kommer aldrig ihåg vad den där jäveln heter. Mascara. Och den är typ, den är på sista refrängen, så det var jäkligt svårt att få fransarna svarta just den dagen. Men jag borstar bara igenom övre fransraden och nedre fransraden. Sen var den här looken faktiskt klar. Aslätt, asnabb. Jag tror inte jag har gjort en så här snabb tutorial ever. Eller jag kanske någon gång. Det här är faktiskt en av mina favoritlucker att gå till på vardagen. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den. Glöm inte att ge en tumme upp, och glöm heller inte att prenumerera på min kanal. Och sätt igång notifikationerna. Ha världens bästa dag, eller kväll, eller natt, eller morgon, eller när ni vill se det. Ha det bra, hejdå!